Pengarna ska vara i flygplanet. $5 miljoner. Är det uppfattat, kom? Hvis vi ikke rekker å få bilen klar, så foreslår jeg at vi går til aksjon mot huset nå. Det er du som er sjefen. Hvis situasjonen er slik inne i huset at en øa kan gjennomføres uten fare for gisslenes liv, så er det godkjent. Vi bør slå til nå. Forholdene er optimale. Gisslen er ikke direkte truet med våpen og sitter i god avstand fra gisseltakerne. Hvor lang tid bruker det for utgangsposisjoner til entringspunktene? Vi trenger 2 minutter. Ok. Ok. Sett i gang. Meld fra når det er ved entringspunktene. Oppfattet. Klockan är 4 här i Ekot. Innan vi berättar det senaste från Estonia-katastrofen så ska vi till Norge där 2 svenska bankrånare har tagit 3 personer som gisslan och nu befinner sig i ett hus i utkanten av Larvik söder om Oslo. Och vi ska direkt över till vår reporter Ingvar Ambjörnsson. Ingvar, vad är det som händer? Ja, jag befinner mig alltså i Larvik där 2 män tidigare idag rånat ett postkontor. De är svenska eller har svensk bakgrund har fått med sig cirka 1,5 miljoner norska kronor. Jakten på de 2 männen har pågått hela dagen och nu befinner de sig i ett hus här i utkanten av Larvik där de har tagit gisslan. En kvinnlig polis och ett äldre par. Förhandlingarna har pågått i flera timmar och beredskapstroppen som alltså är den norska motsvarigheten till insatsstyrkan i Sverige är nu på plats och förbereder sig för att storma huset. Så döda den där jävla Åge. Det sker noe i huset. Oppfattet. Vi fortsetter som planlagt. Da vi i gang. Hvor du bilen? Den är i garaget. Okej, men var är garaget någonstans då? Vad fan, skynda er nu då! Okej, men vad fan väntar ni på? Ja, vi... Kom igen då! Ja, men den är alldeles ny. Då har vi för fan försäkring. Försäkring, ja, men det vet du väl hur försäkringsbolagen är. Kom igen nu! Kom igen! Men gå. Gå, säger jag!